Linus Hultström, det blir vinst här mot Västerås med 3-1. Vad säger du om laget 60 minuter? Jag tycker vi är en lite trevande start där vi kanske inte är riktigt där inställningsmässigt, men efter en halvbra första period så tycker jag att andra perioden går vi ut och verkligen spelar på våra styrkor och håller pucken ut på dem och spelar rolig anfallshockey och skapar mycket chanser. Och jag tycker vi håller upp spelet bra i tredje perioden också, där vi liksom jobbar ner dem och märks att vi kanske orkar lite mer än vad de gör. Du inledde målskyttet för vår del i slutet på första perioden. Vad tänker man, hela arenan skriker skjut? Nej, jag hann och kika på klockan lite snabbt där, hade 8 sekunder kvar och spelade lite tajt. Jag tänkte att han skulle skjuta, men han passade tillbaka, så det var inte så mycket att tänka på. Det var bara att försöka sikta och skjuta. 3 raka vinster nu och 2 av dem den här veckan. Om vi ser till just den här veckan, hur skulle du summera den? Nej, men det är klart att under två matcher så ska vi vara glada. Sättet vi spelar på blir bättre och bättre också. Det är väl kanske första perioden idag som är den sämsta den här veckan, skulle jag säga. Men annars så tycker jag vi spelar stabilt försvarsspel. Visst, vi släpper in något mål här och där, men på det sättet som vi studsar tillbaka och ändå spelar 60 minuter. I tisdag så har vi med 20 sekunder kvar och idag kanske har vi gjort lite tidigare, så tycker jag vi ska vara nöjda. Lite träning imorgon och sen får vi ta helg efter det. Och till slut, vad säger du om stödet hemma i Saber, de här 2 hemmamatcherna? Nej, men det är jättekul och fantastiskt att det kommer så mycket folk på träningsmatcher. Det kanske inte ger några poäng i någon tabell, men för oss på isen så betyder det oerhört mycket. Och vi uppskattar det stödet som vi får och hoppas att de vill komma och titta på i serien också.